Glamorsdag. Det är ju mors dag. Ja. Ja. Så ja, då ska man ju fira mig och alla andra mammor. Ja. Mm. Och därför så tänkte jag bjuda in mamma till vår YouTube-kanal. Och jag ska sminka henne. Fick jag det i morsdagspresent? Ja, men lite så. Wow. Och det har ju varit succé innan. När du har sminkat mig? Ja. Oj, oj, oj. Nej, men alltså när du sminkar mig så får jag så sjukt mycket kommentarer om att jag aldrig har sett yngre ut. Nej. Och att du borde sminka mig hela tiden. Men vi har lagt in bas. Mm. Mm, har vi gjort. Och då har vi använt... Dum, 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 dum. Det var basen. Exakt. En hydrating primer för att mamma är ju väldigt torr. Mm. Och när man har... Både lite... här och där. När man har lite fina linjer så är det bra att ha en hydrating primer så produkten åker in i de fina linjerna. Och jag tänkte göra den sminkningen som jag har gjort på dig. Mm. Alltså det är ganska neutralt, men det är mycket lager. Det är mer smink än vad det ser ut som. Ja, alltså du jobbar ju mycket mer med contouring, heter det. Mm. Och mer foundation, mer tjockare foundation tror jag än vad Jessica och mina vanliga. Ja, men du fick mina foundations nu. Men det är kul, för du sminkar på ett annat sätt, så det är kul att testa. Mm. Även om jag är supernöjd med Jessica också. Nu ska vi börja med Bibs, den första paletten. Den här första produkten som ni släppte, kommer du ihåg? Ja, gud, den sålde slut på hur fort? Ja, men så sjukt. Det var ju, deras sida kraschade när den kom. Ja, det gjorde den. Men den här har ju varit tillbaka i lager nu. Och då använder vi en stor borste. Då har vi färgen Mykonos, som är en matt, jättefin färg som man lägger innan man går in med ögonskugga för att jämna ut hudtypen, ta bort lite av concealern och foundationen som ligger på innan, så att det blir enklare att ta de andra skuggorna sen. Och ta bort lite sån här ojämnheter i färg i form av ådror och sånt där. För vi har ganska tunn hud här på ögat. Och då vill vi jämna ut det med en sån här Mykonos färg som ni älskar. Visste du det? Nej, får du tänka på något annat sätt när du sminkar en äldre kvinna? Ja, men det är att du har lite lösare hud. Så då måste man liksom vara... Man måste använda lite liksom mindre borstar. Mm. Och göra lite mer... Alltså blända lite... Tydligare. Okej, vilken var du tog där uppe nu? Nu tog jag Mykonos. Ja, den här är min favorit. Och vet du varför jag älskar den? Nej. För att den inte har något shimmer i sig. Sen brukar jag alltid ha jättemycket shimmer i själva skuggan. Men just här uppe, det kallas för highlight. Ja. Där tycker jag inte man ska lägga det för. Det kallas för highlight. Så, vem är ditt favoritbarn? Det är faktiskt... Edna. Ja, just det. Ja, det är det. Det visste vi alla. Nej. Det är Oliver. Våra nya penslar, de här två är ju till för globlinjen. Den ena är snedskuren och den andra är lite tjockare. Så att vi börjar med den som är lite tjockare, så ska vi fixa mammas globlinje. Jag tycker det är tråkigt, när jag fick de här penslarna av dig, mm. så tog jag med mig dem till mitt hus i Marbella. Och sen tappade du bort dem? Marbella. Nej, så tänkte jag, då ska jag ha dem här så att jag alltid har ett fint. Så nu har du det? Jo, men jag, tack vare Lina. Det som händer i världen just nu så... kommer jag inte till mitt hus i Spanien. Så att de bara står där med fina penslar. Och jag kanske kan få det som vårt traspresent. Att jag får ett kit även i Sverige. Men jag gav ju mamma våran parfym. Mm. När den lanserades. Mm. Och den står fortfarande i trappan. Jag vill inte öppna parfymer förrän man ska använda dem. Och jag är inte sån som gillar att ha en miljard parfymer framme. Jag vill ha en i taget. Mm. Så min nästa period kommer bli... Vad heter din parfym? Obsession. Nej. Centaur de CAIA. Vad heter du? Centaur de CAIA. Centaur? Det är en doft av CAIA. Centaur? Är det en doft? Centaur de CAIA. Centaur de CAIA. Kan du prata franska? Nej. Vet du hur man säger så här? Jag kan tyvärr inte prata franska för jag är... Vem då? Är från Sverige. Je ne parle pas français, je suis suédois. Det är det enda du kan, eller? Mm, men visst låter det bra. Låt som att jag är fransk. Bonjour. Så säger jag så här, hej, hej. Ja, hej. Och så säger du, hur mår du? Nej, jag kan tyvärr inte prata mer för att jag kan inte prata men det låter svenska för jag är från Frankrike. Ja, det är så sjukt. Ja. Jag har tänkt på det när man så här, lär sig på ett annat språk och jag kan inte prata med italienska. Tänk om någon ska komma till Sverige, jag kan inte prata svenska. Nej, jag vet. Ja. För man låter ju som, jag tror i alla fall att min franska, just den frasen är flawless. Det finns ingen som skrattar så mycket åt sin egna skämt. Nej. Alltså, mamma. Hon är för härlig. Vad betyder det här då? Bonjour, bonjour, ça va? Mm, c'est de moi. Jag vet inte. Runda. C'est de moi. Du har en låt som går så. Ja. C'est de moi. Vad betyder det? Det vet jag inte. Det är för jävligt. Jag sa så här, hej, hur mår du? Är det för jävligt?
Gud, jag kan ju mycket franska. Utan bleu, för ni tror. Och nu tänkte jag gå in. Jag älskar ju våran metallic palett. Och man kan bli lite rädd för den för att det är bara metallic. Men gud. Jag blev lite rädd för den. Men för att det är bara metallics och skimmer. Och man kan bli lite så här, åh, jag vågar inte. Men när jag älskar att göra så här no makeup makeup look, så det ska vara lite natural, då gillar jag att gå in med lite mer så här glossy färger för att det ska se väldigt skim, alltså man dewy ut. Och de här färgerna är väldigt så här dewy i sin finish. Så vi ska faktiskt gå in med just den här All Right. Mm-hmm. Jag är jättedålig på att uttala. Men har du även sådana här shimmery grejer till vardags? Eller ja, är det fest? Inte vardags, nu har jag shimmery ögonskugga. Men det ser fortfarande väldigt naturligt ut. Gud ja, ja. Tack man. Eller vänta, nej nu ändrar jag det. Jag vill ha guld på ditt ögon. Jag ska ta våran classy palett och använda highlight färgen för att jag älskar den. Blunda. Nu går vi in med Mykonos färgen igen och tar här uppe. Jag tror att vi inte ska ha så mycket highlight där. Nu ska vi ta den här perfekta lilla borsten. Vi går in i bronzerpaletten och tar färgen Habibi. För den ska vi lägga på Habibi. Vi ska lägga den i, på fransraden. Och varför lägger vi den här på fransraden då, mamma? En mörk matt färg. Det är ju för att man vill liksom öppna upp ögonen. Mm. De förstärks med lite mörkt runt. Exakt. Och det här gör jag varje dag, oavsett om jag går utan mascara eller vill göra en minimal sminkning eller en liksom party makeup. Men kör du eyeliner också eller bara så här? Bara så här. Men jag tycker det brukar se ut som att du har ett streck som går så här. Det är bara med det här. Nej, det var spännande. Då får jag lära mig något nytt här. Men jag måste säga att jag tycker du är duktig som är så bra på att sminka andra. För att jag tycker inte att jag är bra för det. Jag har ju blivit jättenöjd. Ett litet tips är att dra ut er skuggning och hela liksom bronsen här, så att det kommer bli lite det här cat eye-effekten. Titta upp. På mamma, glöm, alltså jag älskar en jättetydlig fransrad på undersidan av ögat. Men hur kan du göra det utan att det kommer under ögat? Att man har en borste och produkter som ja, men ändå om jag skulle göra det här skulle det liksom komma under. Ja, men för du är för hård. Du måste liksom trycka in och sen dra så att det inte... Titta. Vänta. Du får ju göra att du tar produkten så får du liksom ta bort det överflödiga. Och var tar du bort det? Så här. Jag fattar inte hur det kan se så rent ut när du sminkar dig. När jag sminkar mig är det... Ja, men helt kaos. Ärligt, våra produkter är inte så... Nej, det kan jag säga. En eloge till dig och CAIA. Mm. Att... Jag har ju flera såna här paletter och med mycket glitter och så. Och det värsta jag vet om man sminkar sig och så bara ligger det överallt runt ögat och särskilt här på innerkanten att det släpper. Men det gör det faktiskt inte mer. De är superbra och jag är ju ofta och besöker olika tv-sminkstudios och alla har CAIA. Det är så kul att se. Jag vet hur sjukt inte det. Nej men alltså det är det största beviset på hur bra det är att alla make-up-artister använder det. Och de på TV4 säger alltid att det enda sminket som blir snott här, det är det som är från CAIA. Och det hände oss också på teatern. Och jag bara, va? Det blir snott? Ja. Nej men det var så sjukt. Vi hade... Jessica hade två av era paletter. Ja. Och så stod de bredvid varandra. Och sen när vi kommer tillbaka till teatern dagen efter så är den ena borta. Ja. Och vi bara, nej men det här är så sjukt. Och att de inte tog båda, men då tänkte de väl, ja men de är ändå två, jag tar en. Blunda. Och sen ska vi lägga lite av vår, vi tar den här, är jättefin. Det är jättemånga som använder den här färgen som heter Amore i bronspaletten som highlighter. It's very beautiful, den tar vi på, det här älskar mamma. Vem? Nästippen. Men gud, jag gjorde det en gång själv när vi skulle filma synkar till Wahlgrens värld. Det såg för jävligt ut, eller? Nej, men jag gjorde som du sa. Tog den där lite och så det är bara det nere i mitt sminkrum. Så, titta. Jag vet inte om ljuset är för starkt, men där nere ser det inte ut som man har så mycket smink. Och sen när man kommer upp så ser det ut som man har jättemycket smink. Så jag tror i den synken att det kommer se ut som att jag har sminkat med ett litet djur med en sån där gul glansig nos. Nu ska vi göra ditt ansikte bara snabbt. Och då tar vi... Men gud. Sass, vet du vad de här heter? Sassy. Och classy.
Nej, men vem är det som sitter och kommer på alla namnen till alla de här små? Det är jag och Jesper. Men Jesper gjorde ju alla läpppennor. Och det är därför jag inte kan uttala dem. För det är såna här jättestora kända berg. Han älskar ju så här att klättra och vandra och cykla och grejer. Så jag är ju stål på att uttala dem. För jag har aldrig liksom hört talas om de berg. Så ni har suttit varenda en och bara, den här ska heta Gos. Är det inte Gos? Ja, för att jag Benjamin... Ja, det är Gos, ja. Vi kallar ju alltid så här Gos. Ja. Här är Sweetie Babe. Nu tar jag min favoritborste. Den här kan, alltså du får, det går inte att få en ful contour med den här. Och då blandar jag bara de här två färgerna. Den ena paletten heter massa städer. Och så brukar jag dra i ditt öra. För att få, och det är så skönt. Då. Det är så skönt att bli dragen i öronen. Nej, men det, har du inte fått massage när de drar i öronen i nästipparna? Jo, det är nice. Ska vi ta en massage? Ja, gärna en dubbelmassage. Och sen tar jag samma borste under här. Nu går jag ungefär i edgy-paletten, för det här är en jättefin bronza. Blandar den med classy bronza. Och vi är väldigt lätta på handen. Men som sagt, mamma har väldigt litet ansikte. Och nu ska vi inte ta så mycket highlight då. Det som är så bra med den här är att man kan välja både om man vill ha mycket eller lite. Och liksom hur intensiv man vill att sin highlight ska vara. Och därför gillar jag den här borsten. Den är liksom en all around brush. Och då tar vi den här och så blandar vi ut, för du är lite ljusare än vad jag är. Med Zazzy. Och nu ska vi inte ha så mycket då. Utan vi ska bara... hur brukar vi fira mors dag, mamma? Oh my god! Jag är ju bra. Ja, det är du. Vad är det du har gjort? Jag kommer inte ihåg. Men hallå. Come on! Var det på mors dag eller senast när jag gjorde en 3 dagars överraskning? Nej, men det var bara... Det var bara för att jag fyllde typ 49. Ja, just det. Det var så fantastiskt. Jag är lite generös. Vad vill du ha för läppfärg på din... läpppenna, vill du ha brun, rosa? Nej, jag vill ha den absolut svagaste ni har. Så det är nog Bryce. Det är nog den, va? Men jag skulle nog blanda lite Bryce och Mojave. Swatcha dem! Bryce och Mojave är ju jättefin för er som vill ha lite mer som liknar mest läpparnas egen färg. För jag tycker absolut inte att jag passar i... Jag kan ha knallrött läppstift eller starka färger om jag spelar en roll eller någonting. Men när jag ska vara mig själv så trivs jag inte i det. Nej. Nu ska vi se. Bryce har lite mer blå underton. Och Mojave har lite rödare underton. Så vad vill du ha? Du tar Bryce. Den. Ja, det är Mojave. Ja. Okej, så du vill ha lite rödare underton. Ja. Okej, det här tycker jag är svårt. Men vem av dina barn är bäst på att skämma bort dig? Du. Lätt. 100%, 100%. Kan du göra sånt här själv kanske? Ja. Ah, nej, men täck hela ditt ansikte när vi gör en tutorial. Jag kommer spraya mig lite med den här tunni. Alltså på riktigt, hörni. Det här är livets gåva. Och glöm inte när ni tar sån här setting spray eller dewy spray eller hydration spray, vad som helst. Att om ni har lagt ögonskugga, eller vad, alltså oavsett om ni har lagt någonting på ögonen, blunda tills det har torkat in för att sen titta. Annars kan liksom ögonskuggningen krackelera och det kan lägga sig, sprayen kan lägga sig i linjerna. Jättefint. Mm, tror det. Och vad vill du ha för läppfärg? Den ljusaste. Och alltså det här måste jag säga. Det här är alltså magiska färger. Nu håller jag på. Magiska färger. Kolla, jag har ju varit besatt. Men du får ju visa så här. Jag har varit besatt i flera år av ett läppstift från ett annat märke. Och jag har inte haft något annat än bara den. För jag har inte tyckt att det funnits någonting annat på marknaden. Och så kom CAIA och Bianca och hennes gäng ut med de här. Och nu kan jag använda den. Det är så fin. Jag kan använda den. Och den här på scenen, jag vill ha lite mer. Älskar dem. Älskar dem. Mascara, vill du ha det? Gärna. Vill du ha min då? Jag tycker det är så himla fint också att de inte, att inte glans i dem, utan att de är matta. För då kan man bara sätta på dem. De är semi-matt. Jag skulle vilja att du fyllde i mina ögonbryn lite. Ja, men jag har ju inte det. Här. Ja, du vill ha så? Ja, så är jag. Jag använder din palett till allt. Ja, men då får du typ göra det själv. Mm. Jag vågar inte göra det. Eller ska jag testa? Nej, jag kan göra. Men vad kan man... Ska du ha den färgen verkligen? Den är lite röd. Okej. Okay. Vad kan man annars göra på mors dag?
Ja, den, laga den, något gott. Det var helt rätt, den var lite röd. Ja, men det blir ju det när du lägger på. Okay. Man kan ju baka någonting. Skriva, ja. Jag har ju jättefin när man lägger små lappar med varför man tycker om personen i en liten burk. Åh gud, vilken gullig idé. Eller typ sina finaste minnen. Ja, jättefint. Som man skriver ner. Är det någon liten, vad heter det, bilddagbok? Det blir väldigt rött här, fast jag bara har den. Åh mamma, ja. Vad har du gjort? Ja, men det blir alldeles för rött. Nej mamma! Kan säga, vad är det första du... Alltså vad fan gör du? Don't try this at home. Jävlar vad den här mascaran är bra på det alltså. Gud, jag kanske har tittat på dina lila ögonbryn. Ja, men jag kanske skapat en ny trend. Mm, visst. Känner du dig nöjd och klar? Let me see. Men gud, mamma! Du är väldigt duktig på att göra ögonen, måste jag säga. Nu gjorde jag lite ljusare skuggor än förra gången. Men jag är supernöjd. Ska vi ha TikTok nu? Ja, men om vi ska säga glad morsdag. Ja, men glad morsdag allihopa. Vad hade du velat ha? 2%? Då hade jag velat ha nej, men... den och den. Ja, men hörni, glad morsdag. Hoppas glad morsdag. Det får en trevlig dag. Det är nog många som inte har sin mamma nära just nu i de här tiderna. Jag kan ju inte fira min mamma. Eller jo, det kan jag. Men man kan inte ses och kramas. Men absolut så kommer jag ju ringa henne på FaceTime. Ja, och alla er som har förlorat er mamma, vi tänker inte extra mycket på er idag. Såklart. Okej, okay. Hejdå. Vad ska man göra? Man ska like and subscribe. Like and subscribe up here. Up down there. Down there. And comment. And comment. Yeah, thank you, totally.